Den här videon kanske inte är för alla, men det är många som har bett mig göra den. Så nu gör jag. Idag är dagen då vi går igenom min lätt överdimensionerade vloggväska. Inte bara min vloggväska, men det är den som jag bär med mig varje dag. För att det är så här, det är många som har frågat vad jag har för kamera och vad jag använder för objektiv. Och så jag tänker, jag kör igenom hela väskan. Ni får se precis vad som finns i den. Det blir väl spännande då. Så att vi kör igång på en gång, tänker jag. Börja med ytterfacken, för de är minst spännande. Konstigt. Jag har mina visitkort som börjar bli lite slitna. Det var nog inte den bästa idén där som jag hade, men jag har en sån här lins. Rengöring. Jag har ett par stycken sådana. Extra batteri. Som jag ibland har laddat och ibland inte. Mera linsrengöring. Laddare till skateboarden. Okej, det var två ytterfack. Då vänder man på. Jag köpte den här väskan när jag skulle börja vlogga förresten. Och där, jag måste säga, den är kanon. Jag har alltid haft så här dåliga kameraväskor. Eller vanliga väskor och bara skickat i alla kameror. Det har inte varit bra. Det här är fantastiskt. Vi öppnar väl själva hjärtat. I lucka nummer ett döljer sig ett Sigma 16 1,4. Jag fick ju det här precis när jag började vlogga. Så jag vet inte om det var första avsnittet till och med. Första vloggen, säsong 2. Kan vara det. Tycker jättemycket om det här. Fantastiskt bra, faktiskt. Och prisvärt. Det här brukade vara mitt favoritobjektiv att vlogga med. Det är ett Panasonic eller Lumix. Jag trodde det skulle heta Lumix, men det står inte Lumix på det. Jo, det står det. Lumix. 12-35 2,8. Och det här också, det är jättebra. Det är faktiskt mitt enda objektiv med zoom. Ja, jag tycker om det också. Jag tycker om alla mina objektiv. Jag har inget objektiv som jag inte tycker om. Så det känns bra. Det hade jag vloggat med förut just för att 12 mm på en Micro Four Thirds kamera är hyfsat brett. Eller så här, det är ganska mycket vidvinkel. Det är ju inte som ett 12 mm på en fullformatskamera, men ändå hyfsat. Det går ganska bra att vlogga med. Tycker du om det? Sen har vi det här. Och det här gillar jag väldigt mycket. Jag använder det lite för lite. Men det är kanon. Det är ett 75 mm 1,8 Olympus. Med den mest fantastiska fokusring jag någonsin känt på. det här är jättebra. Man kommer väldigt nära och får så här goa skärpedjup. Även om man inte liksom är nära någonting. Jag filmade det här till exempel med den. Jag skulle vilja använda det mer. Det går att göra coola grejer med det. Det kan jag också rekommendera. Jag kommer länka alla objektiv, alla kameror och allting i beskrivningen här nere. Och har ni några frågor får ni gärna fråga. Och sen tänker jag att jag eventuellt kommer gå igenom grej för grej också. För att jag tycker det här är väldigt kul med kameragrejer. Och YouTube för mig är en bra plats att så här, kolla på grejer innan man köper någonting. Tanken är att jag ska göra lite så här, recensioner och tester i den här kanalen också. Men jag vet inte när. Sen har vi min reservkamera kan man väl säga. Den här hade jag vloggat med förut. En Lumix G80. G80 heter den nog i Sverige och G85 i andra länder. Om någon anledning. Och den här, alltså jag var skitnöjd med den här. Jättebra kamera för pengarna. Så den här kan jag absolut rekommendera. Jag har filmat musikvideos på den. Är det sant att du tänker på mig än? Ibland så tänker jag på dig. Hur är livet i stora Göteborg? Väldigt prisvärd. Lumix gör väldigt bra systemkamera att filma med, tycker jag. Den här också kan nog bra ha. Om man ska filma någonting så här lite snyggt och gött, man vill ha det stabilt men man har inte sin gimbal med sig, typ, så sätter jag fast de här. Jag satt såna här snabbkopplingar, typ. Och så får man liksom, det blir mycket stabilare. Panorera lite lättare och snyggare. Så den har jag med mig också. Jag har min drönare.
en DJI Mavic Air 2. Förut hade jag en Phantom 4 och det här är ju så mycket skönare. Den här, jag får typ plats med den i fickan. Och jättebra också, jag är helt nöjd med den. Dock får jag lite flimmer när jag filmar i 4K. Jag vet inte om det är någon mer som har upplevt det, eller vad det beror på, om det är fel på den här. Jag har upplevt det. Just i de mörka partierna så blir det flimmer. ND-filter till drönare. Kontroll, drönarkontroll. Sen har vi... De här grejerna, de använder jag också allt för sällan. Men just när man vloggar och man har lite bråttom, då orkar man inte liksom... Vet ni vad det är? Det är en... Vänta. Jag har ett fack till. Här får den här precis plats. Så den här bär jag med mig varje dag. Och jag har plockat upp den kanske 3 gånger. Eller någonting. Så. Det är en DJI Ronin S. Gimbal som... Det gör att man får väldigt stabila... och mjuka kamerarörelser. Kanon. Använder den som sagt lite för lite. Men det är ju den. När man vloggar varje dag. Man hinner liksom inte alltid lägga så mycket energi på saker som man skulle vilja. När jag så här, säljer mina tjänster som filmskapare. Då använder den typ jämt. Är det tomt nu? Just det. En gorillapod. Ett stativ alltså till min reservkamera. Eller reservkamera är väl synd att säga. Jag använder den. Mycket till timelapsar. När jag tar flera timelapsar samtidigt så att jag den här åt ett håll och den som jag filmar med på där åt ett annat håll. Var är allt? Just det, här har jag mitt fack här uppe. Och här är det tomt nu. Det brukar vara saker där också, men ofta så har jag den där kameran i. Nu ligger bara den här, min döda katt, där i. Och här sitter det också lite grejer, det måste jag ju också visa. Vänta. Så det här... är min huvudsakliga vlogg-setup. Jag har en Gorillapod. Jag har en Lumix GO5. Och sen har jag ett Laowa? Ett objektiv. 7,5. Laowa. Jag tror det heter Laowa. 7,5 F2. Och det är så här, jag tycker jättemycket om det objektivet. Alltså det enda som är lite tråkigt med det är att det är helt manuellt. Så det finns ingen autofokus. Man får ställa blandaren på det. Men jag tycker inte att det gör någonting. För jag litar ändå inte på autofokus. Speciellt inte på den här GO5-man. Eller på den här. Ingen vidare autofokus. Sen sitter en mic uppe på. Som jag typ inte riktigt vet vad den heter. Rode. Jag kollar upp det. Och så skriver jag i beskrivningen också. Det var väl allt. Det här är min dagliga vlogg-setup. Det är en sak till. Det här är typ det bästa på hela min kameraväska. Jag har såna här remmar. Och den här är från Gröna Lund. Av någon anledning. Ingen aning om vad jag får ta på den. Jag har 2 stycken remmar med mig varje dag. För att oftast sätter jag upp kameran på lite så här sketchy ställen. Typ på en stolpe eller på någonting där risken att den ramlar är ganska stor. Så då är det jätteskönt att kunna surra fast kameran vid en stolpe. Även vid timelapsar. Så det var hela min kameraväska. Det är det som jag bär omkring på i princip varje dag. Jag hoppas att ni som har frågat om vad jag använder för utrustning känner att ni har fått svar på era frågor. Och är det så att ni funderar på någonting mer eller att ni vill att jag berättar mer om någonting. Får ni gärna säga till. Jag... berätta gärna. Och en sak till. Om du går och funderar på att starta en YouTube-kanal eller att du vill börja vlogga, låt då inte den här videon avskräcka dig från att göra så. För du behöver inte all den här utrustningen för att göra en vlogg eller för att göra YouTube-filmer. Så här, har du det så är det väl kul, men du behöver inte. Därför är jag lite så här kluven i att göra en sån här video. För att jag är ju kameranörd och jag har ju samlat på mig det här under flera år. Och jag vill inte att någon ska titta på den här, någon som funderar på att börja vlogga och tänka att men jag har ju inte alla de där sakerna. Hur ska jag kunna köpa allt det där? Tänk inte på det. Har du någonting som du vill göra, låt inte grejer stoppa dig. Jag vet inte. Du behöver inte det här för att göra en vlogg. Punkt. Fokusringen på Sigma-objektivet är också ganska trevlig. Vill du bara säga det? Och fokusringen på det här. 12-35 från Lumix, det är fruktansvärt. Ingen känsla överhuvudtaget.